gått till dessa. Thank you.
Ja, då! Ut. Linka loten snabbt. Jag kan linka. Konk och sila på... Ja. Åh! Fan vad skönt. Det är så bra grabbar. Alltså ni kan ju bara ta er. Coin, kom igen. Gold. Alltså fuck that. Gold. Jag spenderar 5 coins den här veckan. Jag har inte fått piss. Red Pro Kiting, stendog, girde. Megot. Nu är gruppfoto utan Megot. No! What a thousand miles and all that you do.